Vi tar hand om vår hy för att vi vill se unga ut. Vi tar hand om vårt hjärta eftersom vi vet att det är vårt viktigaste organ. Vi tar hand om våra ben för att vi vill kunna gå när vi är gamla. Men det är en del av vår kropp som de flesta av oss glömmer bort att ta hand om. Vår grovtarm. Vad vi än stoppar in i vår kropp måste också komma ut. Mat och vätska hjälper vår kropp att fungera som den ska, och eftersom vi vet hur viktig munhygien är, borstar vi våra tänder och använder tandtråd dagligen. Ändå går vi till tandläkaren för att ta bort plack och tandsten. Likväl tar vi inte hand om vår grovtarm. Visste du att en vuxen människa har i genomsnitt ungefär 4-7 kilo koncentrerad avföring och osmält mat i sina tarmar? Kompakt avföring kan orsaka ett antal allvarliga hälsoproblem, bland annat hemorrojder, depression, allergi, infektion och till och med hudproblem. Om inget annat kommer det definitivt att orsaka viktökning, förstoppning, uppsvälld mage och minska din kropps förmåga att ta upp viktiga näringsämnen. Oavsett hur mycket du tränar och bantar kommer du aldrig att kunna bli av med de där envisa kilorna om du har avlagringar i din grovtarm. Pure Cleanse är ett kosttillskott som snabbt och enkelt tar bort all sedimentär avföring. Dess rena, säkra och naturliga recept kommer att avlägsna de farliga gifterna från din kropp, minska trötthet och vikt samt förbättra matsmältningen och ämnesomsättningen. Under flera olidliga månaders träning lyckades Jennifer gå ner en hel del i vikt. Men vad som slutligen fick henne ner till sin målvikt var Pure Cleanse. Hon gick ner 44 kilo och kunde inte vara lyckligare. Mark var en uppsvälld soffpotatis. Men med en normal diet och med lite hjälp från Pure Cleanse blev han av med en jätteklump på 25 kilo. Anne gick ner 13 kilo på Pure Cleanse. Hon säger att det även hjälpte mot hennes gasiga mage. Rena dig själv med Pure Cleanse. Beställ dig idag.